Här har vi ett paket ifrån klassiska Winchester. Modellen heter XPR, kaliber 308. Den är försedd med en laminatkolv som står emot väder och vind bra. Och även tumhål. Tumhål har den fördelen att du håller väldigt stadigt och får en bra repetering och kan nå målet fortare. Bössan i sig sitter med en säkring vid sidan. Du har även möjlighet att plundra i säkrat läge. Löstagbart magasin, plast, fyrskotts. Kommer fabriksgängad. På denna har vi valt att sätta en ATEC H2 med två moduler. Siktet som vi har valt att sätta på är en Scandium 2,5-10-50 som sitter i ringar av stål ifrån Scandium.